Hur länge har du varit jobbat som skulptör? Jag gjorde min första brons, det var nog 2009. Här ligger gipsen av skulpturens överdel. Ja, okej. Okay. Som ska packas in i sand. Mm, mm. Det här blir då sandformtagning. Ja, Så styckena används, de här sandstyckena där, de används sen till att gjuta bronset i. Okej. Okay. Så jag gick ut konsthögskolan 2008 och egentligen har jag ju jobbat med skulptur sedan mina sista 2-3 år på konsthögskolan. Mm. Här har vi framsidan av kjolen. Yeah. Det är nog den största delen tror jag som vi gjuter. Det är framsidan av kjolen. Ja, så här ser ni foten lite fram lite. Yeah. Mm. Och här har vi en annan kjoldel. Ja. Yeah. Yeah. Wow. Wow. Så svetsas de här delarna om du kollar här. Så här vill man inte att det ska se ut. Nej. Det kan snurra på den. Ja, nu har vi jobbat ganska mycket med just den här. Men alla såna här skarvar och ojämnheter som kommer från styckformerna. De får vi jobba ganska mycket med för att det ska bli slätt och fint. Undrar du någonting? En fråga skulle vi kunna ta nu. Ja, en fråga kan vi ta nu. Ja. Hur kom det sig att du hamnade i den här studion? Jag jobbar här på KKV. Det är för att här kan jag jobba så här stort. Jag har ju en egen studio också på ett annat ställe. Men det hade varit svårt att bygga en så stor struktur i lera och få med den hit sen utan att den går sönder. Ja, men då får jag tacka för den fina intervjun. Tack själv. Ja.